God morgon! Idag tänkte jag att vi kör en liten vlogg. Det var ett tag sedan jag vloggade så att jag tycker att det är dags. Idag fyller nämligen Oliver 5 år! Vi hade lite kalas igår. Det var väldigt trevligt. Han var nöjd kan man säga. Får se om ni kan få några glimtar därifrån här. Ja, vi måste läsa. Ska vi se. Grattis, wise guy. Ja, en uggla. Hipp hipp hurra, önskar mormor Aro och Zorro. Grattis, Oliver, på 5-årsdagen. Hurra! Den såg vi inte förut då. Det är som en mamma då, som är pajformar. Så bara, låg den där i hallen. Nej. Det visste det inte jag. Sätt William. Det är borgmästaren. Och de här har ni inte sett. Oh, ja. Oj, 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 en fotboll. Vilka snygga skor, va? Grattis, Oliver, på födelsedagen. Önskar Johanni, Sara, Stella, Emilia, Alicia. Jag är med Sara till slut. Jag får en skolpacken. Jag reagerar inte ens på att det stod så. Jag är så van vid att jag skriver så fult. Ska jag förklara? Det är ett spel, Oliver, tror jag. Ja, och sen gör den ifrån sig olika djur om man kramar hunden. Mm-hmm. Och annars så pruttar den. Va? Den pruttar? Åh! Vi gör mycket för att det är en bajskorv. En bajskorv. Va? Åh! Och jag tror den bajsar också. Bajsar den också? Ja. Ja, det gör den. Stort grattis på födelsedagen. Boom. Hurra, grattis på din dag, önskar Oliver, står det. Önskar Josefin och Krille. Varsågoda, nu är det glassbuffé. Då varste du. Innan frukost var det såklart dags för lite sång och paketöppning hemma. Oliver är så nöjd över alla sina presenter som han fick igår och idag. Jätteroligt. Ska vi se lite från morgonen här. Innebana! Go! Ska han leva ut i 100:e år. Grattis! Ja! Mamma, den här lagen. Ska jag vara med den här lagen? Ja. Jag vill ha den med den. Nej. Jag har med den här lagen. Jag kan låta den andra. Det är inte hjälp.
gamla barns leksak 2018 är. Ja. Det här var fast. Hur gör man med de här? Det kan vara så att vi får vänta med det här till efter dagis. Nej. Och läsa allting man ska göra. Nej, jag vill göra det nu. Det tycker jag. Ja, vi får bygga med den där sen kanske, Oliver. Nu är det dags för frukost. Vill du spela hundspelet då, Gabriel? Vad kan hunden göra då? Hunden bajda! Ja! Den ska ha många hundar! Det gjorde den, ja. Fullt ös medvetslös, som jag brukar säga. Nu är jag på kontoret. Och ska jobba lite grann. Jag har inte riktigt planerat vad jag ska göra idag. Jag måste avsluta bokföringen, för jag gjorde inte riktigt det i fredags. Och sen ska Lars intervjuas nu på morgonen. Så att fram tills han är klar så kommer kameran vara avstängd. Det var lite roligt. Fick jag fotografera för tidningen. Ja. Så jag hoppas de gillar det. Nu ska jag gå ut och gå med Hercules så att han får gå ut på en liten kisspaus. Ganska kallt ut idag, alltså. Tur att jag har den här stora polotröjan på mig. Varm och god. Men jag fryser ändå lite om öronen och händerna. Imorgon blir det nog nästan, det skulle kalla det. Så. Passade på att ta lite lunch. Så nu håller jag på att klippa lite film. Som ni får se på söndag. Då har dagen lidit mot sitt slut. Det är dags att hämta grabbarna. Och så ska vi åka och handla lite makaroner. Oliver önskar sig nämligen makaroner och köttbullar idag. Och eftersom att han fyller får han välja. Han önskar sig även en lakrispuck. Han har aldrig ätit det. Så det ska bli intressant att se om han tycker om det. Men ja. Önskar sig bara makaroner och köttbullar till middag. Så kan han väl få en lakrispuck då. Ska du sjunga? Typ. Vad är det här för något? Det är skydd till den nya kickbiken som du fick. Sparkcykeln. Så man har skydd på kroppen. Jag vill inte ha det. Jo. Det får man inte göra illa sig. Ja, vi ska prova dem. Jag ska visa dig. Delikat. Smakar gott, William. Williams, eller Olivers önskemat. Nu zoomar jag in på dig, Oliver. Jag vill ha med det, William. Är det som du önskat dig? Varsågod. Solglass. William och Gabriel. Jag har den. Vill du ha den? Den. Då vill jag Albin glass. Ja. Mm, det är pappa. Ja. Pappa, vad önskar du dig? Vad god. Varsågod. Vad är god? Spännande. Smakade det där glassen när det var liten?
Nej. Den fanns när jag var liten. Men jag har aldrig tyckt om lakrits. Är det lakrits, mamma? Var det precis som du önskar dig? Vad bra. Här sitter Oliver och lär sig programmera med nya, med nya roboten. Vi måste gå till bokstaven G. G. Men det är här. Ja, hur gör du då? Vad är fram? Bokstaven G. Superprogrammering, kompis. Nu ska vi... Bra, Oliver. Grön. Jag vet det grön är. Nu håller Lars på och lägger grabbarna. Det har varit lite övertrötta pojkar. Så medan han lägger dem så ska jag ut och springa. Yes, jag får se hur det går. Jag är inte jättetaggad, men jag behöver springa. Nu kära du, har jag duschat. Jag ska sätta mig och titta på en serie innan jag ska gå och lägga mig. Barnen sover. Och Lars är nere. Men innan jag säger hej då så ska jag säga... God natt juni. Sov så gott. Hej då allihopa.